God morgon. Jag är svintrött. Klockan är 5 på morgonen. Och jag ska till Arlanda. För jag ska flyga till Malta. Så häng på. Det här kommer bli kul. Jag ska försöka hitta Elinor här. Arlanda Expressen. Vi behöver lite frukost, tror jag. Shit. Du kan hoppa på direkt nu. Jag har köpt biljett. Okej, det är bra. Tjabba. Är det bra med dig? Det är bra. Kolla. Har du väntat länge? Nej. Gött. Då är det dags att checka in. Alltid lika förvirrande. Då ska vi se här. Vilken skannar du? Jag vet inte. Jag bara skannar någonting nu. Yes, den försvann ju i alla fall. Hoppas den hamnar rätt då. Det blev ju rätt. Snyggt. Ja. Vi landat på Malta. Här bak sitter det då. Vi åker med en rallychaffis till vårt hotell. Så ska vi käka lite lunch och sen så ska vi bada. Det är väl det man gör i solen. Tänker vi. So, finally made it here. Lost my passport on the airplane. So, trip started very good. Don't know if I'll be able or how I will get to Spain. Nice. But sun's out, we're at the beach club, got my camera, so I'm all good for now.